Jag trodde ju att ett makerspace var ett sånt här fint ord för verkstad. Men sen läste jag i researchen att det här som du driver, det är en arena för skolans alla digitaliseringsfrågor. Och jag vet inte riktigt hur det här går ihop. Vad är ett makerspace? Är det liksom någon slags hype? Ja, det är en bra fråga. Det kanske är. Men ett makerspace är egentligen en typ av verkstad där man gör saker, make, och spacet är ju liksom ytan för det. Men vi kan väl se det som en yta där många olika typer av slöjddiscipliner kan träffas. Och så kan man göra saker själv, men framförallt göra saker tillsammans. Och det är väl egentligen det som vi har iscensatt och liksom byggt för skolans utmaningar just nu då. Låter bra. Berätta. Tackar. Ja, jag får säga som alla andra, jättekul att vara här. Per Falk heter jag, som sagt. Jag är ju strateg och processledare i Upplands Väsby. Och för ett antal år sedan så kom ju väldigt tydliga signaler om att skolan ska ju börja med programmering. Vi kommer att börja jobba med digital kompetens på ett helt annat sätt. Det kommer att komma en digitaliseringsstrategi för skolan, synnerligen efterlängtad. Så för ungefär 3 år sedan så började vi liksom snickra på det här i Upplands Väsby. Alltså hur kan vi möta alla huvudmän, kommunala som fristående skolor, i den här stora utmaningen? För det är en stor utmaning. Det vet vi ju alla, vi har ju följt alla dessa fantastiska föreläsningar och initierade samtal idag. Så det här är väl, kan man säga, vårt sätt att möta det. Och nu har vi varit igång ett antal år, och det vi kan se så där är ju att det är ju en succé. Rätt och slätt succé. Vi har ungefär en halv tjänst som jobbar på vårt makerspace. Vi är fullbokade. Vi har ungefär 100 workshops per termin. Och vi jobbar egentligen med liksom allting av det som vi har hört idag, alltså kopplat till digital kompetens, alltså medie- och informationskunnighet, vad är källkritik? Men också just det här som är en av de stora utmaningar som skolan står inför, just att hur ska vi hantera och designa undervisning kopplat till programmering? För här står ju väldigt många mattelärare idag och egentligen har ingen riktigt bra känsla för det, alltså hur man bygger om sin undervisning då. Och jag skulle vilja säga så här, att en av de frågor, om vi tittar bortom just det här liksom det mer praktiska snickeriet eller det konstruktionsarbetena, så är det ju en av de stora frågor som vi jobbar med liksom hela tiden, är ju vad innebär det att vara människa idag? Så det är ju fantastiskt kul just att vi har föreläsare som jobbar med samma devis som vi jobbar med. Alltså vad innebär det att vara människa idag? Vad innebär det att vara ett förskolebarn idag? Förskolebarn kommer till oss med frågor om vad är en robot? Kan jag gifta mig med en robot? Och vad händer om jag dödar roboten sen? Det är en relevant fråga. Om man går i förskolan och sett på TV-program, för där har vi ju personer som just har robotar och kanske till och med har det i sitt team för att lösa olika uppdrag. Vi har ju även Väsby tjejjour som faktiskt har flyttat in till oss. De undrar ju hur de kan till exempel jobba med digitalt självförsvar idag. Med sina volontärer och med sina medlemmar. Vad innebär digitalt självförsvar idag för en tjej som är 15 år, till exempel? Och sen har vi ju ett gäng skolledare som idag egentligen bara skriker hjälp mig, för jag känner inte ens igen mig i vårt samhälle. Jag vet inte vilka krav som ställs på mig från Skolverket och nu den här digitaliseringsstrategin. Vad innebär allt det här? Jag vet inte om ni, det var inte särskilt många skolmänniskor, så jag tänkte bara köra den där lite snabbt för er. Nu får ni läsa.
Jag är otroligt glad för den här strategin. För det sätter just våra utmaningar och vårt arbete liksom i en kontext. Det här är en demokratifråga. Alla måste med. Därför att vi har då en förskollärare som måste kunna svara på de här frågorna till barnen. Och vi har en gymnasielärare som måste kunna förklara till exempel Kinas social credit rating. Alltså hur funkar det? Och det här är en av anledningarna till att vi jobbar med den här devisen. Utifrån det här demokratiuppdraget och utifrån att vi har en verkstad där vi på olika sätt bygger saker för förståelse men även dekonstruerar, öppnar upp, bryter sönder, löder nytt för att förstå algoritmer, hur saker och ting faktiskt styr och ställer i våra liv då. Det var lite kul, för vi hade ett demokratiprojekt tidigare här precis och vi ser på oss själva ungefär som en demokrativerkstad. Vi bygger för förståelse. Så till exempel då, vill jag bara egentligen plocka upp tre exempel på grejer som vi gör i vår verkstad. Hur många här har sett Labyrint, tv-programmet? Ja, hyfsat bra koll. Då har ni koll på vad livspuck är. I Labyrint där så är det ju robotar som jagar barn i en labyrint. Och sen får de tag på dem så kommer de slämma ner dem. Sådär då. Men du kan ju då ha liv i form av livspuckar. Så det här hade ju barn på en förskola jobbat jättemycket med. De byggde egna labyrinter, de byggde labyrinter utomhus, de byggde labyrinter inomhus. Men nu vill de ta steget vidare. De vill skapa egna livspuckar. Och någonstans här så kommer en förskollärare till oss och säger just att hur gör vi? Hur kan vi skapa egna livspuckar? Så här satte vi igång och just tvättade ur massa äckliga snusdoser. Och sen visade vi barnen just att det här är dioder, det här är liksom en sluten krets, här plus och minus pol. Och sen satte ett gäng femåringar en gång och löda ihop det här. Inte ett brännmärke. Nu var det i och för sig jag som höll i lödtändet, så det var jag som hade fått brända fingrar. Men just att här så ändå ser vi just att vem är det som konstruerar såna här saker? Vem är det som konstruerar robotar? Ja, men det kan ju vara du. Hur ser saker och ting inuti? Ja, det är så här. Här har vi ju ett antal designskisser. Vi jobbar ju med de flesta verksamheter så här. Använda centrerad design. Så utifrån ett problem så går man in i idégenerering för att sen prototypa för att sist testa. Barnen här hade ett problem, eller framförallt förskollärarna och personal hade problem. Barnen sprang runt med iPads på ett sätt som de inte tyckte var konstruktivt. Så att de ville bygga olika tematiska delar i lärmiljön. Nu ville de inte köpa en iPad-hållare, utan de ville designa sin egen. Varpå ni ser hur barnen har tänkt det här. Det är väldigt mycket kan jag säga, klister, tejp, stenar och spikar in i iPaden för att få dem på plats. Men faktiskt så ser vi ser faktiskt barn här i interaktion och hur man väljer att röra sig runt omkring. Men grejerna är faktiskt på plats. Vi har Fia här som har gjort en liten annan design. Det är ju förskollaren. Och utifrån det här så hade vi barnen på vårt makerspace att titta, konstruera och lära sig mer. Vad är en 3D-printer? Hur kan vi kasta in en ritning utifrån era tankar in i ett CAD-program och sen länka över in i en 3D-skrivare, printa, ut och testa med barnen? Och det är en tuff användargrupp. Så, det var... Så.
Och varpå vi fick ändå liksom trixa till hållarna på lite olika sätt och i dialog med barnen. Så det viktiga här var ju faktiskt inte alltid att just visa 3D-skrivaren. Utan att med digital teknik och olika typer av verktyg så kan vi faktiskt lösa problem som ni ser i er vardag. Det var det vi ville åt. Sist men inte minst, måste jag ju visa. Hur många här har kört Kill Your Phone som projekt? Ja, ingen, tror jag. Det här är Therese Raimonds telefon. Just nu så har hon helt försvunnit från nätet. Det är som om hon inte finns. Det här är ju en mobilpåse sydd i metallflis. Så när du stoppar ner en telefon här, det är ju som Edward Snowden pratat om bland annat, så försvinner du helt och hållet från jordens yta. Inga signaler kommer åt dig överhuvudtaget. För inte ens om det är så att vissa företag faktiskt säger vi spårar dig inte, du kan lita på oss, så kan vi inte alltid göra det. Det här föranledde, kan jag säga, eller ska jag säga, ledde till otroligt intressant diskussion med just tjejjouren. Vad är digital kompetens för er volontärer utifrån det uppdrag och de medlemmar som ni har? Det här ledde till en fantastisk diskussion om spårbarhet, till exempel i Snapchat. Vill du att ditt ex ska kunna se din geoposition på olika sätt? Litar du på att företagen hanterar din geoposition? Sen kan man ju göra lite roliga fodral och sånt här då, för att få det se lite roligare ut då. Men någonstans där så är det här är ju vår, det här är vad vi jobbar med just nu. Hela utbildningsväsendet står ju inför enorma utmaningar och den här plattformen, den här ytan, så realiserar vi mycket av det här. Jag vill ju ändå komma med ett boktips. Svensklärare som ändå är Learning Futures. Carrie Fisher, gratis. Finns faktiskt att ladda ner som PDF. Jag älskar den. Om ni noterar post-it-lappar. Jag har designat den här ytan utifrån väldigt många av hennes principer. Där människor kan mötas för att jobba med på något sätt sin demokratimuskel. Så att tjejjouren har ju flyttat in till oss är ju fantastiskt för oss. Vi får liksom ordentliga första medborgaraktiviteten som vi får igång. För jag är ju egentligen på utbildningskontoret. Men nu kan vi börja sprida det här till fler kontor. För vi står ju inför samma utmaning med silos som alla andra då. Bra. Jag tror jag stannar där så länge. Tack så mycket. Sista fråga. Ja. Du nämnde ju att det också är lärare och skolledare och så här som har olika typer av problem. De vill också veta saker. Mm. De är vuxna. Vi har hört ganska mycket idag om olika vuxna som säkert skulle må rätt bra av att göra det här. Mm. Nu skapar ni ju någonstans, ni accelererar ju det här kunskapsglappet mellan generationerna. Ja, det gör vi. Det är helt klart ett problem. Och där skulle, det är väl egentligen min uppmaning till er. Hur får vi till det? Därför jag är förskollärare som jag skulle vilja nå kanske lite mer på fritiden. Men vi har ju ett sätt att etikettera. Sådär. Tider på dygnet så är det här barnet, ja, då är du ingen medborgare utan du är bara en elev. Då är det en speciell budget. Efter klockan 17, ja, då är det någon annans problem eller någon annans budget. Vi skulle behöva jobba med det livslånga lärandet på ett helt annat sätt egentligen. Alltså, hur når vi de här vuxna? Ja. Till exempel. Nu råkar vi droppa en rätt stor fråga. Okej, vad bra, du får komma tillbaka och fundera på det under tiden. Tack så mycket. Tack.